Vi har fått ett meddelande från larmcentralen som gäller ett teleavbrott i Västerviks kommun över Loftahammar. Riktnummerområdet 0493 och telefonnummer där som börjar med en 9. Får ni behov av räddningstjänst eller ambulans så finns det en brandbil uppställd vid parkeringsplatsen vid kyrkan i Loftahammar som kan vidarebefordra meddelande. Det gällde alltså ett teleavbrott i Västerviks kommun, Loftahammar. Riktnummerområde 0493 och telefonnummer där som börjar med 9. Det finns en brandbil uppställd vid parkeringen vid kyrkan, parkeringen där i Loftahammar. Och får ni behov av räddningstjänst eller ambulans så kan den vidarebefordra meddelanden. TV2-kvällen fortsätter vi nu med en titt på TV-humorn i Europa. Och kanal 1 ägnar sig just nu åt Aktuellt. I det näst sista programmet i serien Europahumor ska nu helt apropå gänget presentera Frankrikes bidrag, Frog Show.